skickar rodjur och alla får ta varsin av blatten. Ja. Varsågod. Tack så mycket. Och så vänta, dela. Förlåt, ska dela. Här är mamman. Nej, dela med mig. Jag ska låna min dela. Men förlåna min tolk. Det är den där som Karin hon har. Dela med dada, dela med andra. Ja, det är inte så. Mm. Dada. Mm. Man delar med varandra. Jag har lite. Merry Christmas. Merry Christmas. Hej. God jul. Här, då får du ta från Kristoffer också, ska jag se. God jul. God jul. Du får hela den och du har inte blivit. God jul. Merry Christmas. God jul. Mm. Har ni ätit upp? Ja. Ja, det. Vi har delat. God jul. Det smakar exakt som papper. God jul. Vad är det som händer? Vilka? Det är som de där som de använder i kyrkan. Ja. Ja. Vem som är jultomten den här året? Ska jag få vara jultomten? Det är Sky. Nu ska jag kan läsa. Du får gå och sätta dig snällt med antingen mamma eller pappa. Eller Titta eller Lolo. Eller Kristoffer, det går bra. Okej. Okay. Och så får du ta och dela ut, ska jag se. Du får... Eller så vänta... Nej, det är ju dig vi väntar på. No stress. Oh, for sake. Seriously. Läs. S K U E. Till dig. Sky. S K står det. Vad betyder det? Fråga Titta och Lolo. Jag vill där uppe. Betyder god jul. God jul. God jul står det. God jul. Stoppa Lolo, Titta Lolo. Det är Sky. Men öppna. Kan du röra den här lite grann? Jag är så rädd att de kommer ju. Ja, precis. Du kan inte få bro där. Det går inte. Vänta, vill att öppna ut. Ja, precis. Vänta. Jag har inga hår i mitt namn. Men det är okej, Kristoffer. Men du vet att det är... Nej, vänta. Ni ska samma. De är. Varför jag kan inte det som är svår text. Det är som är svår text. Ska vi kolla tillsammans då? Vad står det här? Spy. Från pappa. Tack. Farmor. Farmor. Tack. Från pappa. Och från mig. Vad är det? Oj, oj, oj. Skrivstil. Vad ska Okej. Jaha, men då kunde du... Wow! Dina! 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 Är det? Jag vet inte, läs själv. Läs. Merry Christmas! Titta och Lola, ja, du kan ge det till Kristoffer. Okej.
Tack så mycket. Vänta, Spike. Den där är Daddy, är det där Daddy som har gjort det? Läs hela. Hägre. Va? Läs. Men jag förstår inte. Läs det sista. Ja. Kolla det sista. Kolla vad som är. Det här är nice. Läs. Det är inte så. Jättebra, vad duktig du är, Vanessa. Ja, nej, öppna den. Okej. Okej. Öppna nu. Oj. Ja. Wow. Oh, vad är det där? Wow. Nej, men jag tror. Vad är det som är? Nej, det är officie. Vad fint. Tack så mycket. Vi ska öppna på New Year. Vad det där är dyrt. Hur mycket kostar det här? Det är dyrt. Alltså hur mycket? Det borde bli och be. Så att det är manikerat. Vad är det här? Ah, vad är det där? Oj. Ja, men det är väl inget med det. Wow. Nej, det var att vi hade inte köpt sådana där. Jo, precis. Vad menar du? Det var att vi hade inte köpt sådana där. Nej, den. Ja. Där är Spike. En till. Ja. Vi tog över bachelors. Ja, tack. Kristoffer vill öppna direkt. Nej, inte. Jo. Han vill ju såna här hela tiden. Och kolla. Spike. Wow. Nej, jag vill. Då har du en till. Massor. Guys, då har du en till. Nej, vänta lite. Du tar ju inte av det. Nej, vänta lite. För då har du det här. När du ska pyssla. Ja. Vad är det här då? Åh, titta. Wow, Spike, vad är det där? Veterinär. Men vadå, en till. Har hon en till? Ja, men hon har någon liknande. Hon har en serie. Ja, men vad bra. Får jag titta på din dinosaurie? Jag vet inte om ni har batteri. Jo, men vi har det. Jag tror det. Vi har. Just det, frågan är... Han får inte skapa det. Mamma! Titta! Titta, wow. Mamma! Nej, just det var ingen... Sand! Det var vinst. Wow! Det är som där sand, Sky. Som du kan leka med. Jag gillar sand. Ja, just det. Mm. Är det den där? Ja. Wow! Vad är det? Det var alldeles en del. Vad trevligt. Vad farbror ska reda med. Skakan. Tack så mycket. Oj. Tack så mycket. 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 Tack så mycket
Och den kan den har som den kan göra antingen den eller den. Alla. Vadå? Då var det jag fick.